Startbilen rullar, gör det för första uttagningsloppet till årets upplaga av Femårsbaggen. 12 hästar kommer till start. De tre främsta går direkt till final. Resterande får hoppas på snabba tider. 12 hästar till start. Ja, då kommer de, gott folk. Det är dags att rivstarta de här tävlingarna. Första uttagningsloppet i Femårsbaggen 2024. Och de har cirka 100 meter kvar till start. Startbilen raxar och de är iväg. Tre Fanron direkt till ledningen. Markförlust kort sådan hade vi för 11 Urja innan startbilen släppte. Tre Fanron till täten. Här kommer 6 HG SOS. Som finns med bakom som tvåa, som tredje häst är 2 Toro. Dessa tre drar undan när vi kommer in mot den första svängen. Med bakom snabbt gående 12 Paraflex Fass. Som jagar via andra spår. Ledningen 3 Fanron. 6 HG SOS upp på utsidan. Lucka ner till invändige 2 Toro. Här kommer 12 Paraflex Fass. Som galopperar när vi är i mitten av första svängen. Hittar stilen fort. Luft ner till Nio Ilmatar. 8 HG Beyoncé. Som finns med där bakom. Samtidigt som ledarparet är på väg till 500 meter. 3 Fanron leder 6 HG SOS på utsidan. Finns alltjämt utvändigt ledaren. Lucka ner till 2 Toro. 12 Paraflex Fass. Då kommer vi till 500 meter. Och vi har en tidsnotering som ligger på 1.55. 6 HG SOS kopplar upp via andra spår. Invändigt fortsatt 3 Fanron. De har sedan jättelucka ner till konkurrenterna där bakom. 2 Toro just nu som tredje. Ut i andra spår 12 Paraflex Fass. Som tar upp jakten på tredje platsen med varvet kvar. Invänder en bit bakom 9 Ilmatar som femte. Som sjätte 8 HG Beyoncé nu vid andra spår. Lucka i sin tur ner till 5 Rebell. Det följer invändigt ett Florella. Lucka ner till 11 Urja. Invändigt läge även 7 Slättens Ynva. Sedan ytterligare lucka ner till konkurrenterna. Där finns 4 Gunnabos Julius. Avslutar hela, det gör 10,5 vid Rauk. Det är fortsatt en duo som har dragit undan. 6 HG SOS med greppet. Här kommer 3 Fanron. Som då utmanar istället via andra spår. Fortsatt jättelucka till 12 Paraflex Fast. 2 Toro. Denna duo strider om tredje priset för stunden. 1000 meter när de är sida vid sida där framme. Då kommer vi till 1000 meter på 1.52,9. 50 tempo den andra 500-ringen. Ledningen håller 6 HG SOS. 3 Fanron finns med snett utvändigt. Jättelucka har bildats till 12 Paraflex Fast 2 Toro. Sistnämnda har fjärde platsen. Lucka till femman 9 Ilmatar. Det följer invändigt 8 HG Beyoncé. Jättelucka ner till invändige 5 Rebell 1 Fiorella. Vi kommer in i slutsvängen. My Bjurman leder med 6 HG SOS. Mycket korta bakom 3 Fanron. Jättelucka finns ner till 12 Paraflex Fast invändigt 2 Toro som fjärde. Ledarparet närmar sig upploppsrakan 6 HG SOS. Här kommer 3 Fanron som utmanar den sista biten för att 200 meter kvar till mål. 6 HG SOS, 3 Fanron upp på utsidan. De är jämsides för upplopp. 6 HG SOS, 3 Fanron utmanar. Jättelucka ner till konkurrenterna, 3 Fanron galopperar. 6 HG SOS har greppet sista biten. 6 HG SOS, 3 Fanron provar att hitta stilen. Det är Mjubjubman som drar undan med 6 HG SOS. Diskvalificerad nummer 11, Urja, Lukas van der Wall.